Nu är det dags att förbereda lite kläder och ombyte till Hanna som ska fotas idag. Och det blir min nya tillkjol och en spets-BH som är lite längre. Och sen den här ljuvligt vackra blåa klänningen. Det här är vad jag kommer med mig idag. Förutom alla kamergrejer såklart. Här, ni ska få snart se ordentligt, men det är blomsterkransen som Hanna ska ha. Och sen har vi hotspot-påsar, alltså värmepåsar. För att det börjar bli lite kallt faktiskt ute. Sen har vi lite säkerhetsnålar. Kan vara bra om klänningen är för stor eller så nålar vi in den lite grann. Och sen alltid en liten gåva som jag brukar med mig till mina gravidkunder. Då ska vi kika på kransen, lite tjuvkik. Större här. Ni ser. Så fint. Hur fin! Hur fin! Så! Nu så har jag packat allting. Och vi ska... Jag ska titta in där. Jag har packat ihop allting. Och nu så ska jag åka och möta upp Hanna. Vi ska fota på två ställen idag. Och ni ska få hänga med så ni får se hur det ser ut när vi fotograferar en behind the scene. Eller när vi fotograferar en gravid fotografering. Och ni ska få hänga med behind the scenes helt enkelt. Så vi ska till en saxstoppskog, en skog. Och sen så ska vi till en annan skog, fast närmare havet. Så lite olika miljöer. Jag tror det kommer bli skitbra. Ja, jättetaggad. Vi ses där helt enkelt. Okej, nu ska vi bara se till så alla klänningar är inne i bilen. Så nu är vi redo att köra. Är du redo nu då? Jag är redo. För första gravidfotograferingen. Första platsen. Det har blivit så fint med kläderna och med kransen. Perfekt! Så, nu ska vi gå in. Vi ska gå in där, borta här, hit. Andra platsen och alltså, ser ni så fint? Det matchar med kransen och klänningen. Jättefint! Det är så visst.
som var detta. Ja, nästan. Det är det du ska känna som, eller? Ja, det är ju ja. Ja, men här kommer bli jättefint. Så nu ska vi gå på den här platsen. Jag har fotat familjefotografering här innan faktiskt. Oj. Ja, men tänkte testa lite gravid. Med fotograferingarna och det har blev så jäkla fint. Alltså, det blev verkligen bara bättre och bättre hela tiden och jag blev så galen och det blev så bra. Det blev liksom, vi hade både moln på första platsen och sen hade vi lite solen så det blev perfekt verkligen. Så fint med klänningarna och blommorna i håret passade så jäkla bra. Jag är asnöjd. Hoppas ni tyckte det var kul att hänga med behind the scenes. Så nu ska jag hem och redigera och sen är det dags för leverans. Men ja, så här ser en gravidfotografering ut och hoppas att det var kul att få se hur det fungerar lite grann bakom kameran och inte bara alla bilderna som blir till. Så ja, jag tackar för mig denna gången så ses vi nästa gång. Hejdå!